Som alternativ till lastbilsskatt, Mikael Damberg, så kan du förbjuda all vägsaltning i hela Sverige för all framtid. Då har vi uppskattningsvis 30 miljarder per år till infrastruktursatsningar. Det här har jag förklarat för dig massor i gånger. Till och med när vi träffades på tunnelbanan. Så nu har du det bästa förslaget för Sverige och svenska folket för all framtid. Gör som jag säger så blir det bra.